välling. Välling. Alex, ska jag välling till dig? I vatten först. Ja, nu räcker det. Jag tror att man bara ska ha i vällingen. Jag kommer lite här. Oj. Två. Det kunde ringen på mig. Jag ska bara blanda. Och så är det klart. Snart är vällingen klar. Det är gott. Jag ska göra till vällingen när jag har tittat upp den här. Det var väldigt starkt.